Tjena YouTube, jag är Glenn här igen. Idag tänkte jag att vi skulle hitta på något roligt tillsammans. Vi ska sätta dekaler på den här lastbilen. En sovjetisk armélastbil. Från ICM. Mycket bra kit, kan rekommenderas. Till detta kommer behövas lastbil. Fesiumet vatten. Pensel. Microsol och Microset. Sax. Eller ett nytt blad på kniven. Dekalark, upp och ner. Och beskrivning. Tycker jag vi kör. Tops. Pincett. Glömde jag lägga till i första steget. Vad man gör sedan är man klipper ut den dekalen man vill ha. Slänger i den med dekalsidan neråt i vattnet. Låter den ligga där och gotta sig en stund. Hur man testar att den är lös. Kan ta med tumme. Börjar dekalen röra på sig genom att du ruckar på den lite, så är den färdig. Det var inte den här. Anledningen till att jag kör dekalsidan neråt, det är att den krymper gärna ihop. Dekalen böjer sig gärna. Det vill man inte. Kan bli knepigt att sätta på den då. Testa igen. Nu rör den sig bra. Som synes. Vad man gör sedan. Låter dekalen ligga och vila ett sväng. Tar objektet. Vad man nu må ha. Flyg, båt, tank, lastbil, racingbil. Dekal. Jag kommer nu att sätta den på dörren här. Jag har tyvärr ingen kamera över axeln, men det kommer. Och jag gör att jag håller i dekalen lite lätt med tumme. Drar i pappret. Sitter ingenting kvar där. Den sitter numera där. Sen kan man med fördel ta kniv. Försöka få den på plats så gott det går. Ska kika på beskrivningen. Ska sitta ganska högt upp på dörren. Kniven och poka lite. Glömde såklart ett steg. Ska ha setting solution innan man sätter på dekalen. You live, you learn. Se om det går att rädda det. Nu rör den sig igen.
även vi youtubare kan missa. Det går lika bra att ta pensel för att flytta på själva dekalen. Kom den lite högre upp där. Du vill gärna ha ytan våt innan du sätter på dekalen. Den där positioneringen är jag rätt nöjd med faktiskt. Sedan då. Så ser den ut återigen. Kan man ta en tops? Dutta lite till att börja med för att få bort vätska. Efter ett tag kommer du känna att den sitter hyfsat där den sitter liksom. Kan du börja rulla. Återigen försiktigt. Rulla topsen. För att få ut eventuella luftbubblor och annat. Sen kan du till slut faktiskt till och med dra lite så här. Knappt någon fukt kvar. Dekalen sitter kvar, den är hel. Tycker vi om. Sätt på skydden på era knivar för guds skull. Efter detta tar vi Microsol. Den kommer att lösa upp dekalen så att den kommer börja bubbla och nästan skrynkla sig igen. Men det är ingen fara, för det vill vi också åt. Det betyder bara att den sätter sig bättre. Det ser inte ut som ett klistermärke liksom. Det ser ut som att den är påmålad och inte påklistrad. Jag försöker få bort lite av det här. Återigen, den är nästan blöt. Den är blöt. Så vill du ha det. Jag återkommer när den här börjar skrynkla sig, så ska vi se vad du vill åt och vad du inte vill åt, ifall det blir så. Ha det gott så länge. Nu har jag då haft på Microsol i 3 omgångar och låtit den torka helt mellan varje omgång. Men de har inte börjat skrynkla sig och inte bubbla. Eller något sådant som Tamiya-dekaler kan göra. Lite förvånande faktiskt, men så är det. Det viktiga är, det mest viktiga när man sätter dekaler, det är att när du har haft på Microsol, rör inte dekalen. Den är mer eller mindre en vätska på då.
minsta lilla rörelse kan förstöra den, så låt det vara hur illa det än ser ut egentligen. Det är så jag gör när jag sätter mina dekaler. Det har funkat för mig hittills. Felfritt. Sen när ni har använt de här Microsol Microset så kommer ni att se att det är en massa rester. Massa rester kvar efter dekalvätskorna. De kan ni med fördel ta bort med en mikrofiberduk som är lätt fuktad. Eller fuktad. Bara gnugga lite. Sen skyddar ni hela detta med ett lager lack eller 2. Gör ni som ni vill. Sen är det bara att börja vädra. Ha det gott. Hej!